Hur känns det egentligen att vinna Extreme Masters LA? Det känns bra. Mycket bra till och med. Hur bra? Vad sa du? Hur bra? Om man ska jämföra med något, vet fan. Ta något. Väggvinsten med begrip. Ja just det, vad gör jag? Du var ju fan inte jag. Ja just det. Fan har jag vunnit egentligen? Kort 5 kanske? Kort 5 har vunnit. Det här känns nog nästan bättre tror jag än att vinna kort 5 faktiskt. Är det största du varit med om? Nej, det är det nog fan inte. Kanske inom e-sport, jag vet fan. Det är svårt att säga och jämföra så här events, men det känns helt klart bra nu. Om vi ser på finalerna, det var ganska klara siffror där. Var ni helt enkelt för bra för SK? Ja, de hade ju lite otur där på picken, men jag tyckte vi hade kontroll över spelet hela tiden. Vi släppte inte riktigt in över matchen, vi hade inte gjort någon skillnad tycker jag. De valde lite otur i train, de hade väl tänkt sig att de var bra på den kartan. Men det har ju även öknamnet, det är Fnatic så... Nej, men helt klart, de hade lite otur att de att så här resa. Va? Är det bra kort på det spelet? Ja, vi hade lite koll på dem. De var inte den smartaste mappvalaren kanske. Det var en diskussion vi kom ifrån till. De har lärt bättre att du koll på oss då. Vi skulle gått på test 2 tror ni? Åt helvete. Jag skulle stå med Felix. Vi hade inte varit i finalen om vi hade spelat test 2. Det hade säkert gått dåligt, men vi hade ju en timma på oss. True story. Ja, ser över hela turneringen då. Vad tycker ni om spelet? Hur bra har det gått egentligen? Det började lite knackligt kanske där mot Turmo 16-14 och det där, men... Växte. Ja, precis. Vi har inte spelat så mycket den senaste veckan, så vi har varit här i Los Angeles och vi har varit borta i nästan 3 veckor eller något sånt då. Så man kom igång lite spelet efter första dagen och la in extra växel och gått framåt sen dess. Vad händer nu då? Framöver? Nu blir det lite... Champagne? Alkohol och förhoppningsvis kvinnohål, men du vet vad inte hur det går. Sen vill vi låta oss en Magnum. Ja, sen så... Kan jag förklara för vad är Magnum? Magnum är då en sån här champagneflaska. Sådana man inte har i Kungsbacka alltså. Ja, precis. Då har vi större. Sen så bär de till Sverige imorgon. Efter en 3 veckors vistelse i USA. Vi ser väl lite längre om närmaste veckorna då. Drilla lite vacation kanske nu ett tag då, eftersom vi har inte så mycket framför oss. Eller? Det är lite internationellt sagt. Nej, det blir väl att chilla lite någon vecka eller något. Sen har vi alltid en GLM att spela också. Så det finns, vi blir nog... Hittar nog på något att göra. Vi ska hitta San Diego nu. San Francisco. Ja, grattis. Tack, tackar. Du ska ju dit någon. Ja, du suger. Du ska ju det. Du har lovat det. Cut boss. Jag fick sista ordet.